Här drar Claes Elvsberg en fräckis på Facebook. Nu har min fru fått svamp igen, skriver nyhetsuppläsaren. På bilden syns tv-profilens fru liggandes bredvid en hög med kantareller. Inlägget har nu fått över 800 reaktioner och många glada kommentarer. Till Expressen säger Elvsberg att hans fru blir som tokig när hon hittar svamp. Hans bästa råd för att lyckas med plockningen är att ha vänner som vet var svampen växer. Något som hjälpte i det här fallet då paret tipsade som ett hemligt ställe och hittade ovanligt mycket.